Hej fotbollsdrömmar. Mitt namn är Filip. Min dröm är att få vara med Åtvidabergs A-lag på en bockamatch och se när de förbereder sig. Ja, jag gick upp vid typ 7. Tog tåg vid 8. Så jag kom till Åtvidaberg och hoppade på bussen. Det var trevligt. Alltså jag känner en Lukas Öhn, känner jag. Han är vår tränare. Så det blir kul att se hur, liksom, hur det går till inför match. Och sen hoppas man ju på 3 poäng då. Så man kan få ett lyft i tabellen, för det går inte så bra just nu då. Jag har varit intresserad av liksom fotboll hela livet och jag liksom aldrig varit med om backstage som man säger då, så ska det bli intressant. Utnyttjar vi det här passningsspelet och det vi har pratat om igår och i veckan och verkligen utsätter dem för det djupledsspelet. Både centralt och även när vi vänder ut och skapar 2-1 så kommer vi göra mål. Jag är helt säker. Att få vara med i omklädningsrummet var inte som jag hade trott alls faktiskt, utan det var, jag trodde det skulle vara så här lugnt, så här, alla skulle vara så här, gå in i sig själva och tänka vad man skulle göra på matchen här. Jag hoppas på vinst, men jag tror tyvärr på förlust. Det är kul att vara här. Det är en miljö som jag tycker om att vara i. Tråkigt att vi förlorar, va? Matchen blev 2-0 till Falkenberg och jag tycker det var en bra match. Kunde komma upp i en nivå till, tycker jag, men Falkenberg var överraskande bra, tyckte jag. Det var riktigt kul att få vara med om allt det här. Jag ville kolla på lite fotboll och sen blev jag väl att sova lite. Skola imorgon, måste gå klockan 6.